Tjena, namn är Adrian och välkomna tillbaka till YouTube igen. Och hörni, en ännu en ny dag och ännu en ny video här på Adrian och Radin. Hörni, glöm inte att följa mig här på Snapchat. Adrian och Fimon heter jag där. Och jag vill att alla ska kunna följa mig där. För där är jag som aktivast. När jag inte ligger på video så är jag där. Så alla går in för mig på Snapchat nu innan den här videon börjar. Men nu sätter vi igång med det vi ska göra. Och hörni, det vi ska göra idag är att vi ska köra Snapchat Q&A. Och det är därför jag vill att du ska följa mig på Snapchat. För att du kan till exempel delta i sådana här Q&A. Nej, sånt. Så AR0504 heter jag och Adda nu. Men nu så startar vi med den här videon helt enkelt. Hörrni, jag har fått ett stort gäng frågor som jag ska försöka svara på nu. Och innan den här videon börjar så vill jag bara säga, jag sa till Snapchat att ni ska ge mig videoförslag. Och den som ger mig videoförslagen, det kommer få shoutout. Och den som sa att jag ska göra en Snapchat kunde i det var denna legendar. Och alla går in och följer han på Snapchat och här på Instagram. Så gå och gör nu, länk i beskrivningen. Och innan den här videon börjar så vill jag bara säga, jag är ganska morgontrött för att jag har klockan är typ 9 på morgonen. Och det är för att alltså, jag kommer ikväll så kommer jag åka till Tallinn. Det är därför jag måste göra videon lite tidigare för att kunna lägga upp den snabbare. För jag ska åka till Tallinn och jag kommer göra en resevlogga till er. Så allihopa tagga. Jag tror att, jag vet inte om det kommer resevlogga imorgon. Men om det inte kommer imorgon kommer det om 2 dagar resevloggar från oss. Men ja, första frågan är från... Jag ska kolla på min snap vem det är från. Det är från Caspiro. Och hans kanal är en riktigt legendarisk, länk i beskrivningen. Han heter Caspiro TV, länk i beskrivningen som jag sa. Men vi kollar på snappen då. Tjena Ariboy. Idag tänkte jag fråga en liten fråga. Och det är om du kan göra en review på dina Bose-hörlurar. Snälla, snälla, snälla. Hälsningar från Caspiro TV. Okej, Caspiro undrade om jag kan göra en review på mina Bose-lurar som är här. Och de är riktigt, riktigt nice. Om du vill att jag ska göra en review så tycker jag att du ska rösta här uppe. Rösta om jag ska göra. Så hörni, nu går vi till nästa fråga och det är från Ebbe Kung. Och personen frågade är... Hur många år är ni? Och det känns... Åh, oh, favomat. Vilken stad bor du i? Jo, okej, vi börjar med... Alltså vi börjar med vilken stad vi bor i. Vi bor i Stockholm. Hur många år vi är. Vi är... Jag är 13, Radin är 8. Och favoritfärg tror jag var, eller var det? Där ska jag kolla. Favomat var det. Favomat, min favomat är pizza tror jag. Ja, pizza är min favomat. Tack för frågan, Ebbe. Understreck kung. Vi går till nästa fråga på en gång. Och den kommer från Vico06AIK. Och personen frågade är... Hur länge har ni hållit på med YouTube? Hur länge har vi hållit på med YouTube? Alltså, jag tror att jag håller på med YouTube över 1 år. Och det är ganska mycket faktiskt. Och jag tycker det är väldigt nice att vi har samlat ihop 1900 subs här på det här året. Och ja, vi bara taggar till 2K nu hörni. Och hörni, nästa fråga är från Ajan06. Och personen frågade är... Hur många tjejer har Radin? Radin har ungefär... Nej, Radin har en tjej, men han hade typ 2 tjejer förut. Ja, Radin har en tjej, det är frågan. Nästa fråga är från Svaxfamiljen. Svaxfamiljen, jag vet inte hur man uttalar det. Men frågan är... Kan du ge min kanal en shoutout? Den heter Svaxkritik. Fråga vad jag kunde ge shoutout. Jag kommer göra såna här shoutout-videos i Sveriges nya YouTube-kanal och sånt. Och då kan ni få shoutouts. Men ni kommer ju få shoutouts om ni följer mig på Snapchat. För där lägger jag upp att ni ska kommentera till exempel YouTube-kanalen för att kolla in. Så följ mig Snapchat nu, Aria0404. Nästa snap vi har fått är från Axel... Tell, tror jag. Favoritämne i skolan. Mitt favoritämne i skolan är... Alltså jag gillar många ämnen i skolan faktiskt. Jag vet inte riktigt om jag kan säga vilket ämne det är, men typ många ämnen tycker jag om. Hej Orian, min fråga till dig är vad fick jag att börja med YouTube och varför inte radio med på många videos som du...
du gör. Vad fick mig att börja med YouTube? Det var så här, alltså det var många i min klass som hade YouTube-kanal. Och jag har alltid brunnit för att filma och redigera. Men jag vet inte vad som gjorde så jag började. Min kompis gjorde så jag fick motivation att börja helt enkelt. Och varför inte Radin är med i så mycket videos? Varför inte Radin med i så mycket videos? Jag vet inte riktigt. Alltså, det var varje gång jag kan filma en video så vill inte han. Och varje gång han vill så har jag videor på redigera. Så det är rent riktigt. Men varje gång vi gör en stor produktion, alltså typ testa video, Nocco-video till exempel, då är han alltid med. Men vi ska försöka att han ska vara med i flera videos i framtiden. Allt för en video hör ni. Glöm inte att subba här på kanalen nu och kolla min senaste video nu. Men då allt har det så himla himla bra. Vi ses som vanligt så snart som möjligt. Följ mig på Snapchat. Du är bäst. Hej då.